Oh my god! What the hell? That can be a nice for me. Jag kan skippa sections! Oh my god. Oh my god. This guy's insane. Oh my god, he's insane! Vad gjorde han? Det är såhär typ humanimals kallas om de är människor. Åh nej! Jag slipper 28 kulor. The magic of... Sounds like he's but constipated. Well, did you have spell at the party? I don't remember. Where. What the hell? Till han hittade det. Jag gjorde
pulled pork. Kan du bara ta fram shotgunen? Jag har en drum mag shotgun med 20 skott här, jag borde inte ha kunnat läsa det jag mest. Kommer jag upp?